Hjärtligt välkomna ombord med detta tåg som åker mot Kungsträdgården. Använd alla dörrar i alla vagnar. Sprid ut er så gott det går. Försök att hålla avstånd till varandra. Det är nu tid för avgång. Se upp för dörrarna. Dörrarna stängs. Thank you.
Ja, gick och jag började med samtal. Ja, och så blir det så.
jag kommer inte att annat, jag känner att jag kommer inte att aldrig ha ett bankkonto för mig. Jag fattar ju inte att bankkonto sen 2015. Ja, men att jag har fått vilken bankkonto. Vilken bankkonto. Jag kommer inte att säga. Ja, men det beror ju på vilken lägenhet. Nej, vet du vad? Det stämmer inte för mig. Nej, men jag lovar, jag kommer inte palla. Ja, vem påminner dig om? Ja, och sänka med sitt barn. Ja. Lyssna. Ja. Alltså han är egen lägenhet, men han flyr därifrån för där är du. Ja, så kan vi inte det bo där. Ja, fan på. Jag vet inte vad, jag tycker att det är skönt för att man passar på mina bilder och handikappar på det hela tiden som jag hade. Men jag kommer inte på alla det som grejer, så jag kommer ställa in. För jag ställde in förut också, så nu... Nästa, Västra skogen. Byta till tunnelbana mot Akalla. Jag kommer ihåg den där juggetanten, den där Västra skogen. Vi skulle inte prata. Vi hade pratat sedan tre meningar. Nu har det sagt att vi står där. Ja, men vi står i häng. Nu mår du. Vadå, vad ska oss då? Vad snackar du? Jag frågade henne, har vi planer på fel? Ja. Nej. Detta då fortsätter mot Kungsträdgården. Det är ju ett bra gång. Det är han säkert. Thank you.
Om jag var där, vet du hur jag tittar på det sen? Kan du lägga in sig? Och äcklad! Och vi fortsätter mot Kungsträdgården, så mot Kungsträdgården. Det är tid för avgång. Se för dörrarna. Dörrarna stängs. Thank you.
Kungsträdgården. Slutstation. Avstigning för samtliga resenärer. Hello.